det. Här kommer sista frågan. Är ni med? Ja. Vad heter Melodifestivalens generaldirektör? Elsa. Elsa. Christer... Ja, jag kan det här. Men shit. Shit? Nej, det heter han inte. Är ni med, Vig? Nu smärker ni förlusten, för nu är det slaget! Hej! Mår ni bra? Mår ni bra, Vig? Har du försökt att fånga killen jag vill ha av dig? Som filmerna är många. En gång till. Kristina. Det är botten, det är bra. Hur låter det när du ropar? Linda. Bra, Linda. Och hur låter det när du ropar? Marcus. Marcus. Vi förbereder er.